Nu kommer skottet. Sen gick vi bort oss. Du sa att det känns som att ni gick bort det. Nej, det sa jag inte. Ja, det är bra. Då går de med allt de har så hårt de kan. Ska höra vad spelarna säger. Nej, jag måste bli starkare. Och det är inte så Finland ska agera. Hockey-VM börjar på fredag i SVT.